Sverigedemokraterna vill skärpa abortlagstiftningen i Sverige. Partiet vill bland annat förbjuda kvinnor från andra länder att göra abort här. Riksdagsledamoten Paula Bieler menar att detta delvis beror på att kvinnor reser till Sverige för att göra könssorterande aborter. Jag har sett att det har funnits kvinnor som kanske har hunnit göra ultraljud, hunnit se könet på sina barn i andra länder och kan genomföra så kallade könssorterande aborter i Sverige för att vi har en senare veckogräns för när man kan fatta besluten själva. Så det är klart att det är problematiskt. Jag tycker inte att vi ska bidra till möjligheten att sortera bort flickor exempelvis, vilket ju de facto sker, att man genomför abort så pass sent att man har hunnit ta reda på barnets kön och väljer därefter om man vill behålla barnet eller inte. Finns det någon statistik på det och några siffror liksom, i och med att du tänker att det skulle kunna vara ett förslag från er sida, så tänker jag att man kanske ändå har någonting på fötterna? Ja, så det har ju rapporterats om att det sker. Nu var det några år sedan jag läste det, så jag har inte färskt i minnet just nu, men att det sker, det har det rapporterats om. Men enligt RFSUs förbundsordförande Kristina Ljungros är detta något som inte alls stämmer. Det finns inga belägg för att det skulle ske könsselektiva aborter. Det är tyvärr en myt som sprids. Vi har fri aborträtt upp till vecka 18 då du själv får bestämma om du vill avbryta en oönskad graviditet. Och du behöver inte ange skäl till varför. Så det finns ingen statistik eller inget underlag som säger detta. Så det är en myt. Dessutom undrar jag om lösningen på ett förtryck mot tjejer och kvinnor är att inskränka kvinnors rättigheter ännu mer. Om du vill göra en sen abort efter vecka 18, då söker du till rättsliga rådet som fattar beslut. Och det här är ett väldigt litet antal aborter av de aborter som görs varje år. Och det är den medicinska professionen som sitter där och fattar beslut. Och jag tycker att det är en bra ordning. Vi litar på dem och de bedömer utifrån helheten. Det har beviljats av sociala anledningar även efter vecka 18. Att man helt plötsligt då ska ha insett att man inte har möjlighet att ta hand om barnet. Och där tycker man ändå att i ett land som Sverige där vi faktiskt har ganska goda försäkringssystem så borde inte det heller vara någonting som finns på kartan så pass sent. Att få abort på grund av sociala skäl, det kan till exempel handla om att man lever i ett aktivt missbruk, är hemlös eller att man har upptäckt väldigt sent att man är gravid, kanske är väldigt ung. Att inte tillåta abort för de här personerna, det skulle slå mot de allra mest utsatta. Och det är ett väldigt, väldigt litet antal människor det handlar om och aborter det handlar om. Men tänker du, alltså med bakgrund av det här, tänker du då att Sverige ska eller borde strama åt den lagen och egentligen ta bort att kvinnor från andra länder inte ska alltså göra överlag, abort? Överlag, huvudsakligen så ska väl svensk vård och sjukvård och medicinsk utrustning och åtgärder ska ju framförallt gå till de som är bor i Sverige, de första hand medborgare och även de som är folkbokförda, betalar skatt och lever här. Det är grund överhuvudtaget, särskilt inte minst när vi har de brister som vi har inom vården också. Sen så tycker jag också att vi bör se över vad vi har för villkor. Jag menar med vårt förslag där vi faktiskt normaliserar våra gränser så att de faktiskt också är på samma nivå som i många andra länder, då skulle det ju inte heller finnas någon anledning att söka sig till just Sverige. Ja, då undrar jag, varför vill de harmonisera med övriga Europa när det gäller just abortlagstiftningen? Det vill de ju aldrig göra annars. Men när det handlar om kvinnors rättigheter, då verkar man benägen att backa tiden och att harmonisera med andra europeiska länder. Det förvånar mig väldigt. Sverige har en av världens bästa abortlagstiftningar och det har vi haft i över 40 år. Och den ska vi vara väldigt glada för. Det blir inte färre aborter bara för att man inskränker aborträtten. Istället blir de illegala och osäkra. För vi hade rätten till abort i Sverige så reste vi till Polen. Och nu är situationen den omvända. Att inte vi ska ta emot människor som inte har rätten till abort i sina egna länder, det slår mot de allra mest utsatta, fattiga, framförallt unga tjejer.